Jag behöver karta och kompass. Vart är du någonstans då? Ingen aning. Jag ska hit. Jag måste ha ett stalltips. Jag är alldeles för trött för att tänka. Får man bjuda på lite lingonsaft här kanske? Ja, tack gärna. Ja, ja. Tack, tack. Ja, han sveper den mat. Givetvis. Hur står det till i skogen idag? Vilse. Vilse. Vilse pannkaka. Kan bjuda på lite lingonsaft medan du tänker? Absolut. Ja. Tack så bra. Det är klart du ska ha det. Ja. Skulle du ha den här kontroll 160 eller? Ja, jag skulle ha det. Ja, det gick bra. Ja, bra här på, det var lite jobbigt här nu på slutet, men jag spikade den ganska bra tycker jag. Och Malmö OK står det på din nummerlapp. Ja. Du har åkt lång tid till Boden. Ja, oj. Vad var det som lockade dig hit? Jag tycker om att springa fem dagars. Jag tycker det är kul. Skirre blir det. Norge, Trondheim. Vad är det som har lockat dig till de norrländska skogarna? Ja, det är en fin upplevelse. Fin natur. Alltså, det är lite artig. Ja, hur har du det i skogen idag? Ja, det har gått bra till nu. Jag fann den här i den vanskliga, men det gick bra. Okej, kör hårt då. Lycka till. Man stänger in i mikrofonen i snacket här. Jag har två våtmarker. Där. Där ska man gå. Kanske lite lycka på vägen. Helt fel och ja, alltså, jag trodde jag såg en stig och så hamnade jag på en upptrampad stig och så måste jag gå längre och så hittade jag fel så här utsiktstorn och så. Nej, jag är väl inte riktigt fokuserad idag. Ja, just nu är det lite virrigt här.